Så jag har haft ett förhållande då. Och det var så här. Med en lite äldre kvinna. Och alltså jag fattar inte riktigt hur gammal hon var så här, för den första gången vi är hemma så här lördag, vi ska mysa lite så här, så tar de fram mandelkubb. Och jag vet, är det några här som har ni, ja, är det några här som har ätit mandelkubb? Alltså det är det torraste bakverket. Det är man bara, det är, man tar det till bett, man bara. Det är som en libress i munnen. Den bara suger upp allt. Det är helt vidrigt. Nej men det är helt vidrigt. Vi går. Nej men och grejen var så här att hon hade ju en son. Så jag blev liksom farsa. Och jag var, du vet, men jag är ju ganska ung nu, då var jag ännu yngre för då. I alla fall, ja, men jag blev farsa liksom, och det var så skitkonstig stämning, för jag visste liksom inte vad jag skulle göra. Jag tog med en på hockey, vi åkte så här till Gröna Lund och så här, men att hon var ganska mycket äldre än mig och han var 2 år äldre än mig. Så det var liksom så här. Ja, men det var så skitkonstig stämning hela tiden liksom. Och jag visste liksom inte vad jag skulle hitta på med, du vet. Det var liksom så här att jag, och det var ju så konstig stämning på kvartssamtalen, du vet, när jag kom dit och skulle representera, eller när han skulle söka gymnasielinje sånt där liksom, och jag ville hjälpa honom var där liksom så här, men jag gick ju bara 7:an då. Jag visste inte vilka linjer som fanns. Det var ju så här helt. Och vi spolade upp ett bad så vi tänkte att vi skulle bada ihop liksom. Han vägrade sitta i mitt knä liksom. Det var så här, försökte hålla fast. Det är inte en chans alltså. Han är ju vrålstark. Nej men. Ja men det som. Ja. Ja. Men det var det. Det var då jag kände så här, för då kom jag ihåg. Jag kom ihåg vad min farsa, alltså min farsa. Han var, först var det så här, jag skämde sig till för honom. Men min farsa var den coola farsan. Han var den som, när vi åkte på klassresa till exempel så här liksom, som när han satt så här längst bak i bussen. Det var ju alltid ett par föräldrar som åkte med. Det var min farsa och så var det Johans farsa. Och min farsa, han satt längst bak så här med alla grabbarna så här. Och när Johans farsa kliver ombord, då sitter min farsa bara: Johans farsa är homosexuell. Homosexuell. Du vet. Och han får igång alla ungarna, du vet. De bara sitter, alla ungarna bara: homosexuell. Han sitter med armen runt Johan, du vet liksom, och får, och tving, man ser Johan bara tvingas av homosexuell så här. Och så ser han att Johan, han blir lite ledsen, Johan, du vet så här. Så han lyfter upp Johan så här och drar upp hans tröja, du vet, och den här. Men fortsätter ändå liksom: Johans farsa är homosexuell. Homosexuell. Så det är liksom, ja, han, det var den coola farsan. Och det är så här, och det var ju så här tält. Vi åkte ut och tälta så här allihopa då liksom. Och det skulle vara tyst 10:00. 2:30 då kommer pappa in i vårt tält då liksom, när vi ska sova, och berättar att han har knullat fröken och Elin i 9A. Så det är så här, det är så. Min farsa, han var, fuck, du är alltså coola farsan liksom verkligen. Nej. Ja, men då kan man tänka sig. Och så var det så här, det var ju så här, det blev föräldramöte då liksom så här efteråt då, för att Johans pappa hade tydligen känt sig kränkt så här, alltså min pappa hade ju tvingat Johan att krypa in i sin pappas tält och lägga hans fingrar i ett glas vatten också. Så att Johans farsa vaknade upp och har kissat ner sig. Och det var liksom så här. Och i alla fall på föräldrasamtalet sen då, liksom, så för alla föräldrar, då liksom fick de ta ett snack med min farsa. Och det är där jag känner att min pappas storhet verkligen. För att många då, de hade kommit med såna här löjliga undanförklaringar och sånt där liksom. Inte min farsa, du vet. Han får med alla de andra föräldrarna på: Johans farsa är homosexuell, vet du. Homosexuell. Alla föräldrarna är med. Och då ser man så här hur Johans mamma och hans fru, hon ser lite ledsen ut, och pappa bara drar upp hennes klänning och bara. Ja, min pappa.